right, since when did you start advocating this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the sales. Yeah, but not this one. Snäff, ja. Men allvarligt. Vad håller du på med? Förlåt, det var bara ett skämt. Ja, jättekul. Det kom och säg. Det var bara ett skämt. Vad är det med? Men jag lovar att jag ska göra om det så. Gillar inte att du håller på sig där. Okej, jag lovar. Aldrig igen. Skuppen. Förlåt mig. Okay.